Så tar vi en handpaus. Hörrni, hjärtligt välkomna allihopa till den här kvällen och vi ska diskutera lite grann på vilket sätt man kan gå vidare med fotboll och rasism. Jag tror jag känner nästan alla, men jag kan bestämma dig på något sätt. Jag är också fotbollstränare på fritiden. IFK Tumba, juniorlag, några av de här. Jätteglad för det här grabbar. Och här är Linus Söderling heter jag. Jobbar i Botkyrka som idrottsstrateg och är med och arrangerar den här utställningen och bakom Tumba-kicken liksom hjälpa IFK Tumba. Och jag är också fotbollsmänniska som har haft alla roller man kan ha. Du hade varit nere på UEFA-konferensen. Ja, precis. I Polen. Det var alla 59 länder som hade 4 ungdomar från socialt utsatta miljöer. Och sen en ledare som åkte ner och hade konferens runt fotboll, rasism, social inkludering. Så det är liksom, det är en het fråga, det känner ni till. Alltså den är ju överallt i Europa. Det var i Polen, de har ju rätt mycket att jobba med kan man säga. Både på liksom läktarfronten mot rasism, men även liksom när vi snackar i Sverige så känns det som att man har kommit liksom ett steg längre från att säga att man accepterar svarta spelare ungefär. Det är ungefär där det är i en del länder i Östeuropa känns det som. Och det är inte det handlar om det här. Det är någonting djupare, eller hur? Ja. Precis. Tänkte jag så här, att jag tänkte lägga upp det så att Linus och jag hälsar er välkommen. Och sen öppnar vi upp här och hälsar välkommen fotboll och rasism som är ett projekt som nu är från Malmö och från Skåne. Och då är det så att Malmö kommun och Botkyrka kommun, de samarbetar lite grann kan man säga indirekt genom som kommuner och också valt fotboll och jobbar med fotboll. Botkyrka har ju valt Tumba fotboll här och i Malmö som har valt Malmö FF. Där gör man lite olika saker. Vi härmar inte bara mer än så, men att man jobbar mer i samhället. Så att vi är jätteglada. Jag tänkte att vi får presentera din stab här. Och tänkte att berätta lite vad man skulle kunna göra med fotboll och rasism och vad det är för någonting och så. Och sen tänkte jag efter att vi har pratat så tänkte vi lite specifika frågor. Och sen också tänkte jag att vi kunde diskutera lite vad man skulle prata lite om vad man skulle kunna göra lite mer. Både på utbildningsområdet och helt allmänt hur jag uppfattar de här frågorna i Botkyrka och i flera referenser. Ungefär så var det just. Ja, varmt välkomna. Tack så mycket. Hej på er, Daniel heter jag och jag är projektledare för fotboll mot rasism. Och jag har med mig mina 2 kollegor här. Anna, som är utbildningssamordnare i projektet. Och sen så har vi Sean där borta, som är nätverket av handsamordnare. Så att Sean kommer ta lite kort här idag. Och jag tänkte att jag skulle lägga upp det så här nu. Att först kommer jag prata lite kort om projektet bara. Vad vi pysslar med så vi får en lite bredare bild. Bakgrund till varför vi är här och vad vi gör i vår verksamhet helt enkelt. Och sen så kommer Anna att prata lite mer djupare kring ett metodmaterial som heter Spela roll. Det ser ut så här. Där kommer jag prata mest om det. Så jag tänkte bara först en kort beskrivning av vad fotboll mot rasism är för någonting. Och det här är det 3:e året som fotboll mot rasism pågår. Och projektet är finansierat av Allmänna arvsfonden. Och de som står bakom det här projektet är Spelarföreningen Fotboll i Sverige och Sveriges största antirasistiska ungdomsorganisation som heter Ungdom mot rasism. Och som jag sa så utgår vi från Malmö, men vi sitter också i Göteborg. Så det är framförallt Malmö och Göteborg som vi har kontor på som vi så att säga, sitter fysiskt på.
Annars så jobbar vi nationellt över hela Sverige och har inlett ett bra samarbete med just IFK Tullberg och därför som vi fått äran att få komma hit idag. Och fotboll mot rasism då. Man kan säga att i allting vi gör så använder vi oss av den här symbolen i rasism med rött kort som är vår logga och som är den som vi använder när vi syns utåt, när vi gör saker, aktiviteter och så vidare, när vi håller utbildningar och så. Och från början så är rasism med rött kort kommer från en kampanj, en internationell kampanj som heter Show Racism with a Car. Det är från England och det drivits i Tyskland och drivs inom alla stora klubbar, inom alla europeiska fotbollsserier helt enkelt, toppserien där. Och det finns även i våra nordiska grannländer, i Norge, Danmark och Finland, vilka vi också har ett samarbete med. Det heter Show Racism with a Car Scandinavia helt enkelt. Och vi har gjort lite seminarier tillsammans i Borås förra året exempelvis. Och så vi försöker skapa lite större samarbete över våra landsgränser. Vi försöker utbyta kunskap och erfarenhet. Vi har kommit lite längre faktiskt i Norge och Danmark i arbetet kring med de här frågorna kopplat till fotbollen. Så att vi har en del att lära från dem. Och det som vi gör med rasism och rött kort är exempelvis manifestationer. Så att vi har ett stort antal klubbar som vi samarbetar med. Och det som vi gör är att vi möjliggör för klubbarna att genomföra manifestationer. Det vill säga att de får möjlighet att ta ställning och det är tydligt och enkelt visa sitt ställningstagande inför sin publik och sina medspelare och alla som omfattas av föreningen på det här sättet. Så det är väldigt tydligt och konkret sätt för en förening att ta ställning. Men för vår del så är det väldigt viktigt att det inte bara blir ställningstagande utan man kopplar det här till något mer aktivt arbete i föreningen. Det vill säga att det här kan vara en start eller en avslutning på ett arbete, ett aktivt arbete i sin förening. Att liksom, nu visar vi vår förening att det är rasism. Men det innebär att vi jobbar aktivt med frågor i vår förening, med utbildning, med aktiviteter, något som pågår, ett långsiktigt arbete i föreningen. Och det är de föreningar som vi samarbetar med, som verkligen tar frågan på allvar. Och då är vi med och stödjer alla former av manifestationer, aktiviteter när de synas utåt. Vi stödjer bilder av material, flyers, röda kort eller banderoller, den typen av material. Och de här manifestationerna kan både pågå som nu under i Allsvenskan som faktiskt under de här 2 spelardagarna. Om man går på en allsvensk match nu i helgen så kommer spelarna och lagen genomföra en sån manifestation som Helsingborg gör där till vänster. Och då genomför man då på arenan. Och sen så kan man lika gärna göra det i mindre klubbar som Lindblom i Göteborg eller i vår turnering i Skåne. Så att det handlar inte om storlek i klubb eller vilken nivå man spelar på, utan det handlar om vilken inställning man har, vilka värderingar man har i klubben, hur man vill visa. Och sen så jobbar vi också med evenemang och knyta nätverk och samarbete mellan kommuner och skolor, stadsdelar och andra ideella organisationer men med fotbollen fokus och med en fotbollsförening med någonstans i ekvationen. För att det är som genom fotbollsföreningen och fotbollen som vi når ut. Så att de här nätverken är ett sätt att sprida större engagemang för frågan och ut till fler ungdomar och barn är en av våra viktigaste målgrupper i projektet. Och det här är ett exempel på hur ett sånt samarbete kan se ut. Det här är Skåne och en fotbollsturnering som vi driver tillsammans med Malmö stad, Region Skåne och Malmö FF. Och den här turneringen heter Fotboll mot rasism. Det var den du pratade lite om här innan det. Och till den turneringen så har vi så knutit en utbildningsverksamhet och aktiviteter. Så att vi har haft seminarier, vi har haft utbildning för alla spelare och ledare som deltar i turneringen. Och vi håller på att utveckla det här utbildningstanken och det här mervärdet av turneringen för varje år. Så vi försöker få det att bli något djupare. Och det som vi försöker lansera och fördjupa ytterligare är det här manifestet. För det togs fram första året av de barnen som är spelare, ungdomar.
vi hade workshops med dem och då arbetade vi fram ett manifest som de, det här är deras ord för hur de tycker att man ska spela fotboll, eller hur man ska vara mot varandra inom skånsk fotboll när de möter varandra. Och det här manifestet ligger som en bakgrund till den här turneringen och det är där som vi försöker fördjupa varje år och skapa ett aktivt arbete kring i varje förening som deltar. Och i den turneringen deltar cirka 40 olika föreningar runt om i Skåne. Och den turneringen driver från maj till augusti. Så har det slutat med maj. Det är en ganska stor turnering som många kan koppla till sig. Men ett bra exempel på hur man kan jobba med kommun, skolor eller skolor finns med på ett hand också. Men framförallt med stadsdelar och orter i kommunen. Och fotbollen i centrum. Och sen så gör vi också väldigt mycket med just då turneringar. Och här kan man säga att vi både jobbar i Skåne, Göteborg och Stockholm nu senast här. Vi var här på Tumbakuken här för några veckor sedan och då körde vi också en barnteater där för att skapa ett mervärde. Och i den barnteatern kan vi prata lite mer om sen. Och sen så vi har en turnering uppe i Göteborg som också är ett bra exempel på hur man kan jobba med fotbollsförening och skolor för en skolturnering. Det är 200 skolor som är med i den turneringen med IFK Göteborg som är avsändare och Göteborg Energi. Och då har vi exempelvis en teckningstävling för alla skolor som deltar i den turneringen. Och turneringen har ett väldigt tydligt fair play-fokus. Det handlar om att det är fair play som privilegias. Och det är där man vinner priser för i klassen. Man vinner 10 000 kronor i fair play-pris. Medan de som vinner för turneringen får en pokal. Och så får man en fair play-poäng på saken man gör runt om i turneringen. Så det är någon form som går att räkna hur man sköter sig. Så då har vi också en teckningstävling där man skickar in och så får man fair play-poäng från det. Så det är ett exempel på hur du kan fungera med fotbollen och skola och idrottsförening tillsammans. Men vi har berättat om evenemang och aktiviteter och utbildningar, eller säga turneringar. Men som våra kärnverksamhet är utbildning och utbildningar. Ta fram utbildningsmaterial. Det är som det som vi ser som är det viktiga. Det är så sätt som man når en långsiktig påverkan hos ungdomar och barn. Så att om det är någonting som vi försöker jobba på så är det just att få fotbollsföreningar att komma igång och arbeta långsiktigt med att påverka attityder och värderingar i sina egna föreningar. Och då tror jag att utbildning är helt konstigt att göra det på. Och idag kommer vi prata lite mer om specifikt ledarutbildning som vi har och det här med metodmaterialet spelar roll så pratar vi om. Men det kommer alla komma in på. Men jag kan också bara nämna lite andra saker som ingår i vår utbildningsportfölj som vi erbjuder fotbollsföreningar. För att de föreningar som vill jobba långsiktigt med oss och arbeta med spiralmaterialet erbjuder också gratis teaterföreställningar, 2 stycken olika. Och den ena som jag var inne på förut som kör i Tumbakuken här är en barnteater som heter Passa mig. Det är helt enkelt en teater som är för 10-12-åringar som är lite mer interaktiv. Där barnen själva är med i handlingen och får ställa, liksom, får diskutera tillsammans och föra handlingen framåt. Och den handlar framförallt om fair play och hur man är en bra kompis, handlar om vänskap. Så den har vi, och vi har en pjäs som heter Närkamp som är riktigt äldre, en högstadieelever och ungdomar. Den handlar lite mer direkt om rasism och fördomar. Och så följs den åt av en timmes workshop efteråt. Så man håller med de som tittar på det. Och de 2 pjäserna, de som samlar med oss, har vi erbjudit dem gratis. Och sen så har vi också någonting som bygger på barnteatern. Och det är en novell som inte passar också då. Och till den har vi kopplat en radioteater. Så att om man inte är möjligt att köpa in pjäsen så kan man få ett material gratis av oss när man läser tillsammans. Eller så läser barnen själva. Eller så lyssnar man på radioteatern och så diskuterar man samma frågor som man gör i pjäsen. Så beställer extra uppgifter man kan skicka in till oss i tävlingar som man kan få priser av oss. Så att det är bara ett tips. Men framförallt så är den väldigt bra för skolor, tänker jag. Men det är även fotbollsspelare som jobbar på läger. Och sen övrigt så har vi också workshops och temadagar man kan snickra ihop. Så upplägg med
föreningar utifrån vilka förutsättningar som finns. Så att vi är väldigt flexibla på det sättet när man arbetar tillsammans med en förening. Man vill göra en temadag den här dagen, då kan vi komma och så håller vi workshop och så hittar vi på något på skolan tillsammans med skolan helt enkelt. Så, vad säger du? Ja, jag kan bara ge ett exempel som precis är klart. Det är med ett gymnasium i Malmö som har en temadag som kallar för alla olika, alla lika. Vilket då kommer vi komma dit och göra workshops. Precis, jag kan också tillägga väldigt kort att just skolsamverkan är en viktig del känner vi i vår verksamhet. Och i Skåne nu så det finns en turnering som heter Malmö gymnasieskola mot rasism och våld. Och i den här turneringen så är vi tillsammans med Malmö ska ansvariga för att vi kommer hålla utbildningar för de som deltar. Så att vi kommer komma ut på skolor och hålla ett utbildningsupplägg. En workshop. Vi kommer ha en träningsläger nu på Swedbank stadion eftersom man också med personer och bidrar med lokalen. Så kommer det ha träningsläger, vi både spela fotboll och titta på match, vi kommer också jobba med värdering och skapa en känsla av i den här turneringen så finns det budskap. Vi försöker jobba med lagutredningen och vad som deltar att det här ska vi genomföra turneringen helt och hållet. Så att det är ett exempel på hur vi gärna jobbar med skolan. Men jag tror att jag är nöjd där faktiskt. Nu har vi gett lite bild av hur vi jobbar generellt och vad vi gör förutom utbildning. Men nu är det dags fram och gå in på själva utbildningsdelen. Ja. Som sagt, vi har många olika former av utbildningar. Vi har kortare workshops, vi har heldagar. Men det man kan säga som är vår kärna är det här som heter Spela roll. Som ser ut så här fysiskt. Där vi har ett material som vi har tagit fram. Jag ska prata mer om det. Det man kan säga är att det är ett metodmaterial. Och vad jag menar när jag säger metodmaterial är att istället för att någon står och håller föreläsningar så är det upplevelsebaserade övningar i varje bok. Där man använder det att man använder PowerPoints, men också att det faktiskt är övningar som man gör ute på fotbollsplanen. Som man då kan göra i samband med träning, men som har ett budskap. Och det riktar sig till 13-15-åringar, men det är flexibelt. Kanske inte till yngre barn, men till äldre barn. Det viktiga med det är att det är ledaren eller tränaren som håller i de här övningarna. Så vi tror att de känner sitt lag bäst. Och att det skapar en trygghet som vi kanske kan förmedla för att vi har gått in i utbildat ungdomarna. Men för att ledaren ska känna sig bekväm att göra det här så utbildar vi ledare. Allt material och alla utbildningar är gratis. Det står vi för. Vi står för omkostnaderna. Och vi har ett utbildarnätverk med 5 utbildare som finns över hela Sverige. För att ge ett exempel här, för att vi har nämligen haft, när vi tog fram det här så hade vi en referensgrupp med tränare för att vi vill att det skulle bli så bra som möjligt. Så det är ett väl genomarbetat material som vi får feedback på och utvecklat. Och det här är ett exempel från en av utvärderingarna vi fick efter när en del tränare sa att man hade fått idéer om hur deras klubbpolicy måste utvidgas till att inte bara ha en uttalad nolltolerans mot droger och svordomar, utan även mot rasism och civil. Och där de också insåg att det är bra att ha en värdegrund, men man måste också jobba för den. Och varför vi just riktar oss mot fotboll? Det finns ingen forskning som säger att det finns mycket rasism inom fotboll, utan vår utgångspunkt är att fotboll är den största sporten i Sverige och är en väldigt stor del av samhället. Och eftersom det finns i samhället så gör man antagligen finns inom fotbollen också. Och det har ju varit lite uppståndelse på sista tiden. Men för oss så tänker vi att det är en väldigt viktig del av många ungdomars vardag. Den
betyder mycket för många människor. Och därför ser vi det som ett bra verktyg att prata om ett svårt ämne. En kanal ni kan använda för att diskutera någonting som kan vara svårt att diskutera för barn i den här åldern. Och dessutom så finns det väldigt många engagerade ledare och tränare som verkligen går ut till sina ungdomar på ett sätt som kanske inte en lärare på en skola gör. Så det är därför vi använder fritiden som verktyg. Det är där. Och vad jag kort kan säga om ledarutbildningen är att den är 4,5 timmar lång. Den hålls på plats i er klubbstuga eller så. Ledaren, utbildaren åker ut till klubben. Och det är vi som håller i den. Och på den här ledarutbildningen så är alla ledare och tränare i klubben välkomna. Så det behöver inte bara vara tränare som just har 13-15 år, utan vi tror att det finns ett värde för alla att göra den. Men det är till för att ge ledarna att de ska lära sig använda det här materialet. De ska känna sig bekväma med det. Och det som man kan säga som ett mål med själva ledarutbildningen, det är att ledare och tränare ska få kunskap om ramar och hur de påverkar oss i vardagen. Just ramar pratar vi väldigt mycket om när vi diskuterar sist i vårt projekt. Och med ramar så menar vi osynliga ramar som finns i samhället som skapar förväntningar på hur människor ska vara eller bete sig eller hur de ska se ut. Och just när det gäller ramar så de som inte passar in i den här ramen kan då bli bestraffade eller de får inte samma privilegier som de som passar in i ramen. Så det är det som vårt naturmaterial bygger på. Att synliggöra de här ramarna, hur de påverkar oss och vilka strukturer det skapar i samhället. Målet är också att de ska förstå rasism och hur de kan jobba för att inkludera alla fotbollsspelare i sitt lag. Alla ska känna sig välkomna. Och hur man kan skapa trygghet. Vi tror det är viktigt. Vi tror att trygga lag skapar bra lag. Och som sagt, att de ska få ett verktyg för att kunna hålla i dessa övningar. Ja, och då kommer vi in på spela roll. Och det är den här gruppen. Och då finns det ett antal övningar i den som gör spelaren eller som ledaren eller tränaren håller med sina lag. Och hur man håller dem, det finns sammanlagt 3 olika teman. Det här är brons, det är det första temat. Där man fokuserar på individen. Och där på något sätt, där är det viktigt att skapa en trygghet hos spelarna. För att finns det ingen trygghet så är det jobbigt att prata om. Så där är fokus på att skapa trygghet, förstå att spelarna ska förstå vad de ska vara här. Och sen kommer silver och då tittar man utåt och tittar man mer på samhället, ramarna som finns i samhället och hur man ska jobba med för att förebygga rasism. Vi tror mycket på att jobba för att förebygga. Och sen kommer man till guld och där pratar man mer, går man in på det mer detaljerat. Vad gör jag om jag inte lyckas förebygga rasism? Att jag faktiskt blir utsatt för det. Då hjälper vi lagen att ta fram verktyg och en handlingsplan i hur de ska hantera det här. Så man kan säga att guld handlar om hur man faktiskt ger rasismen rätt bort i praktiken. I varje tema finns det 5 övningar och sammanlagt finns det 15 stycken. Och hur man lägger upp dem, om man vill göra det under 3 år, om man vill göra det under 1 år, det är helt upp till tränaren och ledaren. Vi finns där som stöd, men vi tror inte på att tränaren själv får bestämma hur han eller hon vill göra det. Och här har ni upplägget. Där man börjar, den startar en inomhus, där vi har powerpoints. En powerpoint, varje powerpoint. Sen är det 3 övningar som man gör utomhus, som man då kan göra i samband med fotbollsträning. Och sen har man ytterligare en övning inomhus. Där man går igenom det man har lärt sig under det temat. Så jag ska ge ett litet exempel. För att vi har inspelade filmer där kända fotbollsspelare
där vi har intervjuat dem. Och de här använder vi i vår utbildning, i vår powerpoint, just för att, ja, för att det ska se lite som förebilder. Så jag tänkte spela den för en av dem. När matchen är igång så är man ju ganska fokuserad på matchen, så då tycker jag inte att det påverkar mig, utan det är väl mer efter man kan, när man sitter i bilen på väg hem och man går igenom händelserna och dyker det upp, och då kan man bli lite ledsen, absolut. Ja. Det har man känt av, eller det märker man av nu med. Alltså det finns ju vissa borta klackar som både säger det ena och det andra under matchen. Men för mig personen så tar inte det kanske lika hårt som min fru eller mina 2 barn eller min mor och far som sitter på matcherna. Det kanske jobbar för dem här. Om man blir utsatt för det så måste man diskutera det, tycker jag. För att vissa kan ta det ganska hårt och vissa kan koppla bort det. Vi har en ganska stark incident redan, 1 eller 2 tror jag, redan i år i Allsvenskan. Där vi diskuterar efteråt, och vi har diskuterat med spelarföreningen och alltihopa. Domarna har ju sagt att de ska ta tag i det, men man kan inte bara sätta allt ansvar på domarna, för att de har också en begränsad hörselsyn också, så att de kan inte se och höra alltihopa. Så att när man ser sånt här som spelare och ledare så måste man ta tag i det. Alltså jag blir förbannad. Jag tycker inte det hör till överhuvudtaget. Jag tycker att man börjar fundera på, har vi inte kommit längre i världen överhuvudtaget med det här. Och jag blir väldigt ledsen över att det finns folk som vill förstöra det idrotten för med sig, framförallt. Den fina, allting runt omkring, den fina stämningen, och så är det några som är fullständigt idiotiska som går ut och gör sånt här. Men det är 2012 nu. Det är inte okej. Jag ger nazism med rött kort för att jag tycker att det är helt oacceptabelt att behandla folk på ett sådant sätt utifrån etnisk bakgrund. Och jag tycker att vi inom idrotten är jätteviktiga förebilder, och att vi verkligen måste sätta ner foten och säga att det inte är okej. Det måste börja någonstans. Och jag tycker att vi som står på planen är ett bra första steg. Jag känner att vi spelare har en stor roll i det. Vi måste vara en bra förebild när det gäller nazism också. Och förebild för många ungdomar som vi är. Vi måste själva se till att det inte finns rasism. Så jag tycker att det är minst lika viktigt för oss att redan med våra unga spelare och våra unga supportrar stå för det här, att det är inte okej i något sammanhang överhuvudtaget. Man behöver inte vänta på att det ska ske jättestora saker för att man ska börja prata om det och säga ifrån. Jag tror att det kan bli en förlängning ut i samhället till slut. Alltså, någonstans måste du börja, och kan vi i idrotts-Sverige börja med det så förhoppningsvis kan det fortsätta ut på fritidsgårdar och på lekplatser och allt vad det kan vara. Det går inte att säga att vi kan inte göra någonting åt det. Det är ett samhällsproblem. Det är klart att vi kan göra vårat. Sen är det